Hej allihopa, det var Susanne här och det här är en ny liten shoutout-video. Den sjunde i ordningen då, som jag gör. De som ska få en shoutout den här gången är följande. En som heter Goraz Manojskovnovski. Ja, jag vet inte om jag uttalar det rätt, men ursäkta om jag säger ditt namn fel, men ja. Rose Garden. Sorkan. Och hans riktiga namn är Hampus Lindqvist. Emmy Hempel. Så om någon av från den här listan tittar på den här videon, så varsågod för de shoutouts. Så, den här videon blir ganska kort som sagt, för att när man gör så här som jag gör, delar upp saker, så är ju inte alla videos alltid superlånga, för att det är inte bra om videorna är för långa, för då kanske folk inte orkar se hela. Och sen samtidigt så är det inte bra om de är för korta, för då kanske man inte hänger med riktigt och tycker kanske att det går för snabbt. Så att ja, det är inte alltid enkelt att veta ungefär hur lång videorna ska vara. Jag tror att mina videos har ganska lagom längd. De flesta utav dem i alla fall. Men det var det jag hade för den här videon. Om ni vill ha en shoutout så är det bara att ni säger till så fixar jag det sen. Så länge ni är trevliga och snälla mot mig så är det absolut inga problem att, eller ja, de flesta önskemål kan jag i alla fall uppfylla. Kanske inte exakt alla då, men de flesta går nog faktiskt att fixa fram. Jag vill ju vara ärlig liksom. Bli som sagt inte besvikna ifall jag kanske inte gör allt som ni önskar. För att jag har samtidigt rätt att säga nej till saker också utan att behöva känna mig skyldig att jag inte är snäll. För jag är faktiskt snäll, så att det handlar inte om det, utan vissa saker vill jag helt enkelt inte göra av vissa skäl. Eller jag kanske inte har möjlighet att göra eller någonting sånt där. Men i alla fall, så som vanligt, likea videon, kommentera nedan och gå gärna med i The Susanne Squad genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Eller har gjort det. Och glöm inte att trycka på den lilla klockan-symbolen nedanför för att få en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video så ni inte missar någonting. Så syns vi i nästa video. Tack för att ni tittade. Hejdå!